Tröndur Pettersson hegi sína fyrstu sjálfstögu listaframsýning á listasánum 1922. Síðan hefur löfs og listalagi hans er að færn vuja allan heiminn. Við að vitja Tröndur Pettersson og kasta hér á ljós á en luttlan part að því som er Tröndur. Listasáni í sænastu viku. Tröndur Pettersson er afturkomin á tjósáni að hann að drikva listastrúi. Samstundis som listamæðurinn gjörði til ræja að taka framsýningina nýjur, svo var eventúrarinn Tim Severin að vítjan. Sjæferir hefur Tröndur Pettersson verið við Tim Severin að eventúra fyrr. On a boat, people will look at Tronda and see what Tronda is doing and because he always remains very calm. He can do his original work and his sketches under the most difficult conditions, like on a bamboo raft, you know, he will be with charcoal and a piece of paper and he will be doing his sketches. He's the only person I know who, when you out in the ocean and a whale comes near and empties its lungs, Tronda will say, oh, that's a minke whale, or that's, you know, he'll actually say, what sort of a whale? Now that's, yeah, it's great. Tröndur Pettersson bor i Kyrkjebø, sen vid Konne Borgny. Husen är hevran sjolver byggt, för det mesta är reka vie och naturligen till färg annars. Her inne i store verstanden er Tröndur Pettersson gjør det meste av sine vujakjent og glaslist. Jeg må aldri alltid ha oss nede i ljørsbåren om her, og nå er det for ljørst i det. Jeg må faktisk så tjukt at til enden så synes jeg ikke alltid hva de gjør. Det er bare fornemmelse faktisk. Hvor jeg følte litt rånen opp, så var det omgang til rettelige hvert og fjær. Hvis denne lideren her, for eksempel, som i reier her, da han havbrenter av sånne her, så blir han glad, faktisk. Det er bare 20 sti hakre, så blir han glad. Det ser ut som att det bara är jocker, men jag ska ordentligt veta vad det gör faktiskt. Det är sannhet med allt. För jag röjna kommer så nära som möjligt av det som är här i Atlamer. Ja, välkommen Tröndur Pettersson. Tack för det. 40 år sedan du först för varst av Lissasand. Ja. Det är som drottning. 40 jubileum. No, ja. Det er nok om det, Du kunne så vært av hver atter av Listasavn, at man hadde historie ikke hadde gått? Ja. Listasavn er en helt annen standard bygning, det er veldig veldig ljøs, og det er vel egnet til fremsynninger. Og særlig til mynner mynter som krever virkelig godt ljøs. Men landet kan jeg si at jeg har fremsynt til seg så med mynterne uten landet, så har det ikke nær til intensa kraften og viser som det har vært forrige, til ljøs er så rent og blått. Og det er en av standene jeg har vært etter i saunen, og til man må si at han har noe grår. Så det var godt faktisk igjen. Til tøtninga til det av? Grad? Lissa struja til det av? Ja, så jeg har jo omgått sett på det som et lista struja, så det er ikke noe struja for dere så i. Det er det eneste som vi etterlyst og som vi har motmalt, det er fagligheten i saunen. Hvis det er dere tjoa saun, så har saunen oppe på det at her var en professionell leiere som er faste leiere av saunen. Og det er kanskje aller viktigste av Ødlund til så til at det er sånn her saunsleieren for arbeidsfri for nevnt og øron. Det er han som skal uimynta saunet som så. Men det som jeg også sier om egentlig, hvis jeg spør ikke noe mer til, kan du ikke høre at det er av, at det er livet, at det er slått, at det ikke er noe som... Ja,
Ja. Det är ju sådan tydning, men det är inte något nytt. Och vi kanske kan komma och lyssna till gåvar. Det har man alla stöd. Nu är vi arbetning nere i Danmark, för exempel. Här är nekvstrui som faktiskt ger att att listen blommar faktiskt. Det ska läsa till. Hur gång så där på nu kvad text du vi? Ja, så jag har ju akkurat haft dessa framsöngerna i Listasaun och så har jag en framsöngning i Vejle och i Danmark. Och jag gör det ena kyrk i Danmark för som jag arbetat vid i 2 år och här är också vi ger nere. Så du gärst en kyrk till glas? Till glas, ja. Men det är att höjer faktiskt, kan man gå säga. Det här vi målningarlisten är till något som vi alltid gör, men gläslisten, hon kräver faktiskt uppgavar. Och då är det annorlunda det. Det som gör det är att jag har varit internationellt ganska vilnäkva framsynningar. Det är att jag har arbetat års nedkända västern och i Danmark, på Ripskors gläsvästern. Därför har jag kommit några uppgaver och några spännande framsynningar. Men annat har vi framsynt i Kina. Det var nog inte jögnen heter Västa i. Det var så banlajs kontakter. I en skulpturpark, kanske största skulpturpark i Kina. Det var väldigt spännande att komma till en helt annan kultur. Man vill släcka att nå till ända ner först. Så det är gånger så att säga. Nu såg vi just inslagen bei vi såg Tim Siever och Severin och vi såg Vincina och det blåa allt det här. Så är amatörer färgerna som tog över det. Ja. Kan tutning här vad det här för lysten och sådär? Det är alls stor tutning faktiskt. Och ja, det är så att vi är sån här listaliga halvtio kjolver. Alltså min mening om det är att som listar med över hemma tvär möjligheter att man äntligen arbetar man vid människan eller arbetar man vid naturen eller bär naturen och människan. Och jag har också valt att ha naturen som utgångspunkt vid kvart är människan vi och i dag. Då är att människan är en pastor av naturen eller verkar så är. Så faktiskt troblaigen vi listen är det att kvar jag nästa fär man börjar helt av nutjon man ska ju göra alla processerna man börjar vi att som listan behöver att teckna sig och göra processerna ströja sig och göra processerna arbeta sig och göra processerna. Jag kan inte bara säga att Picasso har gjort för arbete nu ger jag bara abstrakta myntor. Tui är att vi inte känner grundformen, vi inte har gjort processerna, så blir det bara en efterlökning vad är det här vad görs. Hvis jag ska komma till ett personligt uttryck, vad man i alla flesta förhållande leidar efter, så ska jag arbeta med och göra alla processerna. Och så spårningen, är livet nog längt till det här? Och hur man möjliga faktiskt att arbeta sig jögnen här till er är att väldigt strojärda och nekvar har vi inte nåtta, men det är det här som virkeliga har nåtta. Nu snackar du om helt luftsvärsk. Ja. Men till eisen den samma processen som Tider snackar i syndrom med den här vi komma fram till sitt uttryck. Ja, absolut. Ja. Men nu har du fattat förr i fjörden. Hur länge är du i processen? Ja, så jag måste säga att det är luftsvärsket som man alla tynar har haft vågen om att göra och som man faktiskt har visat. Det är just en faktiskt. Och det ligger kanske på att göra omkring vånande. Men troligen är det att jag kunde gott också med att jag ska vara pura ärlig. Har vi ofta huxat om själva luftsens söjle eller solerna. Han har vi så att säga just i Danmark och just ner parkeringshusen om hur det är en sola som är 16 meter hög. Och det är en skulptur som man gånger in i ui faktiskt. Man färger det här samma kosmiska upplevelser som i containern.
Men Vigeland för exempel, han gjorde sina luftsöjl här i Oslo. Det var lika som hans ändaliga verk. Det som jag gärna vill ha möjliga till, men att detta land är uppenbart för lite och det är kanske inte fungering till det, det vet jag inte. Det var själva frälsesolen, verkligen just en ordentlig frälsesol. Så steg ut mot sjön och någonstans, och det skulle vara blått glas och så man kom verkligen i kosmisk tillstånd. Ett annat som faktiskt... Vi skulle kalla det frälsesolen, alltså ska man... Hur solen vi snackar om, som man gänger in i? Som man gänger in i, ja. Så kommer man upp i ett rum? Ja, det kommer upp i ett rum som är högt uppe, hver rum man... Ser kanske lydsindri ut ur djögnin, man blir avviskad av sån här liten och av hatten och kanske vid spegeln som vi plejer bruka. Stäng fyra att det bär i spegeln så skulle det vara sån här spegeln ger ut att det blir djupt och högt. Men hvis rum är högre så blir hon ända mer kraftfull. Och då så ljus är i henne, när det ser man som solen som är i sms. Hvis man också ser att hon står ute och hon är tydligt för så stor som man kunde gå in i henne. Så en steg som man såg sin vite, som man såg rätt frälsistetjen. Nu är det själva andra lösningar med att bussa av, men man kan umynta sig här frälse. Vi har gjort en lista av verk hver man egentligen, om man är kommit in i det här verket, så missar du allt utan ont i. Så är du faktiskt, hvis du ständer ett steg, lika mycket hver man ständer, så ständer du att toppen av själva heimen faktiskt. Det heter er heimsins nalve. Det är det samma som William Heinesen, Latina Magita, det är hans konklusion från livet. Det som gör det är att det är gott att finna ett störst verk att säga till det är att jag har ju alla dessa erfaringar när vi är i glasen. Jag har arbetat som jag vet att det nu ska göra det men jag har orkarna. Och jag har ju en öjliga vitan om hur ledning kunde blandas och allt det här. Hur förelägga? Förelägga till att göra det. Men det kräver faktiskt en uppgave. Det kräver en kubirum. En kubirum, ja. Det har varit ganska helst inte förr, om kanske, hvis man är häppen. Så har vi varit utanlanda, men... Hur ska man leta frälsesolen? Till när vi är här kosmiska frälsen, så nu har vi bara färast om huvudet. Och det som händer ute i haven, det är att man skulle faktiskt tro att jag skulle ha en vecka här uppe, men du är om man har själv en heim, någon till andra som lär dig. Det är bara du och haven, ja. Och förr är det nästan som ett skip faktiskt. Och jag vill inte köpa det som några steinar i mitt i Atlanten. Och jag har varit lagt innan det här. Jag har gjort en omgång. Men grunden till att jag vill vidlösa sig i ferierna är faktiskt inte som livar. Jag vill göra röstning vid affärer ut i Amerika. Men det är för att uppleva naturerna nära. Så lära käkvarna känna. Komma in i salerna och själva hävnarna. Hvis jeg skal gjøre portrett av det her, for eksempel, så kan jeg, hvis jeg gjør meg avmag, sagtens få det lydes der. Men hvis jeg ikke kan fenge salene ut her, så er det bare utkjøntene til her. Jeg har ikke fæter og ikke alvare salene. Og hvis du virkelig skal male skjegg og vatten, så skal man virkelig studere det, faktisk. Og det skal man virkelig ved listene. Det tog jo seg til at man er nødt til at struja seg, arbeide seg spekler i sjøkken og prosessene. Og ikke løpe om gæren her som en laks. Det er øyelig struj ut og jo. Har det her ved å struja seg i sjøkken og prosessene i galdende, for det bæger ut i små og enstakke versene, men eisen jo ut i lenge av løvsversene? Ja, ja, ja. Ut i noen løvsarbeid, så vil ikke gjøre av det igjen. Du høver det store løvsverset etter, det er ikke det, men... Om minsta läge, men det är så mycket som till att ligga nägg vettar. Du har gjort nägg. Vi ska bara hitta runt i byn, utanför det här är standmyndor och alla ständes i följden är nägg värst som du har gjort. Hvordan nögter är det som ligger efter? Jo, jag är så lätt att säga hampliga väl nögter och alltid att jag har ju kurs i runt att gjort mitt bästa efter föremål och Och jag vill säga något där samma som Taitor att det är här vi har varit. Är något mer berukt av den berömt? Det är en tydning faktiskt.
Och det ringa så jag mer är ganska att det är att i början är väl en egen mare känd till för mina showfjärer än mina list. Jag tar i journalisterna och skriver där, så skriver jag där. Och ja, han får i Atlanta här och vi är sån här parten och så står det under och så hör han Eisner gjort list så så underskrift nästan. Det har sen ringt att släppa av mig, men det är ju så släppna av mig. Alltså nu är det listen faktiskt. Det är en partial process. Partial process. Och så det är turan är här var faktiskt vi öliga go inspiration faktiskt där Jevers kan nämna lite ting för exempel och i sin kindparten det har aldrig varit något helt fantastiskt i Sverige har det framme och i Sverige man säger sin i mode själva i huvudene som egentligen är sallalever så där så i 2 månader för resa till Amerika så följde jag varje enaste alltid i regionen här. Då kommer du in i själva salerna och i alterna. Hon kan vara mjuk, men hon kan sannolikt ägst nu vara barsk. Och det är faktiskt nejigt alltid. Det är det. Fantastiskt.